Jo! Banana. Hej mina kompisar. Idag ska vi filma en godisvideo. Så vi ska testa några godisar och det är en sån där spruta. Inte bara godis, vi har också en dricka. Titta Alex! Yay! Det står på namn. Yes, och det var länge sedan sen äntligen jag hittade det, min farmor hittade också. Att vi hittade den här drickan, för jag letade efter den på Willys jättelänge. Det var jättemycket. Okej, så nu ska vi öppna den här blå sprutan. Okej, så ska vi se. Nej, vänta. Ska man öppna sådär? Okej. Vänta, jag tror jag måste göra det här med mun. Vänta. Want a break from the app? Ja, det hjälper. Ja, då kom det lite. Vänta. Wow. Nej, gud. Smakar som slush. Det smakade ingenting från början. Jag ber bebis förlåta mig för händerna varför jag gör det. Okej, jag måste sen tvätta händerna för de är kladdiga, så att jag beter mig som bebis. Ja, gott. Vänta, nu stänger vi. Sen kör vi vidare. Pausa. Det smakade ingenting från början. Jag ber bebis förlåta mig för händerna varför jag gör det. Okej, jag måste sen tvätta händerna för de är kladdiga, så att jag beter mig som bebis. Ja, gott. Vänta, nu stänger vi. Sen kör vi vidare. Pausa.
Ja, så det här godisen heter Candy Gangs. Candy Gangs. Den skriker för jag kladdade mina händer. Varför Alexander du gjorde det? Wow. Så nästa godis har vi den här röd. Okej, nu undrar jag Alexander varför du copyrightat? Det är inte copyright. De ser ut likadant. Det här är typ som Anger från Inside Out, typ något sånt. Han är arg för att jag trycker hans bak. Okej, så det är samma sak, Candy Gangs. Vad kan du smaka med? Också, vi har en pojke här som är på video. Eller inte ni, men han var med typ på många år. Eller typ 2 år, jag säkert. Vad kan jag köra? Vill han video också? Vänta. Det smakar samma sak som förra godis. Det smakade samma som förra godis på Erikslund när jag köpte den. Alltså ni vet, kommer jag ihåg för 2 år sedan eller 1 år sedan. Jag filmade en till sån här video när jag var lite konstig i huvudet. Det kanske räcker. Så jag blir kladdunge igen. Alltså någon i det här väl kommer kalla mig för bebis för de här händerna. Jag håller med kompis, det är disgusting. Jag vet inte, jag bara gillar det. Nästa godis är Pim Pim. Nu ska vi klippa. Yeah. Sådär. Och lite till William. Okej, nu tar vi. Det smakar bra. Men jag känner ingen skillnad. Vilken smak är det? Jag vet inte. Jag kan säga att det här är typ 5 av 10. Nice. Okej, nästa godis är knatter. Så. Det smakar knatter. Okej, nu smakar det. Okej. De är inte så söta som Pim Pim. Ja, så ja. Och den andra, den där blå eller lila, smakar som blåbär. Den är typ 10 av 10. Hur tycker du, William? Jag smakar. Jag tror jag smakar. Okej, nästa godis tror jag. Nästa godis är watermeloner. William, jag tycker om meloner här. Jag kommer. Och det är samma företaget, Melako. Samma som. Hello, it's me, Mom. You can shout out to them. Okej. Handsvike. Du ska äta, titta. Så. Smakar som vattenmelon. Det är seriöst som smakar vattenmelon. Han blir lite galen. Han blir glad också. Bra. Nu så är nästa. Nästa är Trolli. Eller nej, inte Trolli. Trolli. Oj. Vänta. Jag ska bara göra på handen. Här. Varsågod. Ja, titta. Snart kommer den där gula. Det är mango. Det här är mango, William. Mamma. Säg mango. Mamma. Det är Trolli. Trolli. Fan, okej. Mango. Mango. Nya. De är nya.
inte Linda, 9. Jag tror jag ska ta med händerna för att de är typ som bollar. Om man går att det är typ som aj fast det är en gul drickor det här typen. Aj betyder det öga kan man säga sådär. Det här är mango, det här är inte öga. Okej, nu ska vi smaka washin. Okej, ska upp med vänta. Bättre att heta det med saft tror jag. Jag brukar ta med tänderna men jag ska testa ändå om det här kommer inte fungera. Jag tar med tänderna. Ja. Så. Lätt som en plätt. Varsågod. Hänger. Det luktar som en kolla. Jag äter. Jag kommer äta den också. Jag tittar, den har prickor också. Titta. Prickor. Ät den. Titta. 1, 2, 3. Vad finns inuti? En typ sån här gul sirop. Titta William. Så kan du också äta. Prosit. Ja. Mango. Mamma. Jag äter. Jag har sår i mun som ni vet så jag har lite ont. Okej. Nästa godis. Nästa. Ägg. Den heter Maggie's ägg. Maggie's ägg. Och sen Dino. Vänta. Och ge till mig den. Tack. Okej. Det där gjorde Okej, jag har skört mig själv. Nu ska vi öppna ägg. Oj. Vänta. William, du ska snurra. Du ska snurra den. Och sen... det är sån här. Titta, jag fick en klister. Jag fick en dinosaurie. Jag plåster, ja. Vi kan prata om det senare. Ja, titta. Okej, William, titta. William, vänta, jag ska hjälpa William att gå och se vilken dinosaurie han har. Prosit igen. God bless you. Look at this dude. Wait till you see the. Den där är omöjlig. Nu har jag öppnat ägg. Du fick en lite blå någonting. Vänta. Nej, det är skrämt. Det är bra. Titta. Också, det är såna här collections dinosaurier. Du fick också, ja. Ska vi se. Okej, vänta. Okej, nu ska jag visa. Titta. William har, han har en... Jag kan inte se, men... han har en sån här dinosaurie. Jag har en typ sån där. Okej, nu smakar jag godis. Jag vill smaka på godis. Okej, jag smakar. Okej. Det är okej. Det är okej. William, det är okej. Titta, vi har kvar. Smaka på alla färger, William. Okej, då öppnar vi min.
Nice. Nu ska vi ta den gröna. Du också godis? Är det godis? Milan, titta. Nu tar vi en också kommissar. Vi tar en sån här. Alla färgerna. Har du en hål? Ja. Nej. De är hårda. Nej, inte så hårda, men okej, jag tar gul också. Så vill jag. De är hårda, jag tror du. Nej. Titta. Vitality. Ett, två, tre. Okej, nästa godis. Ja. Nu är nyfiken vad det är för godis. Den här godis heter Minions Banana Spray. Här kan vi se Minion. Ja, och om ni undrar vad det står där baksidan står det här. Spray betyder... Okej, så jag kan köra vi. Okej. Okej, nu öppnar vi. Förlåt Minion att jag dödade din arm och dig själv. I have no Sonic. Yes. Oj. Och det var 2 locket. Av denna tid det var 2. Vänta. Nice. Så det är äppelsmak säkert. För där kan man se en äppel. Nice. Aha! Här man gör spray. Oh, my mistake. Bra. Oj. Det är lite surt. Dessutom jag har den som har lite sår så det gör lite ont. Wow. Fantastisk. Nice. Du får bara 10 av 10 banana. För du är den godaste för mig just nu. Okej, nu tar vi Nej, ni fick på nästa godis. Nästa är godis. Det är som episod från Fortnite. Jag vet inte vad den heter för det står inte. Men... Och man kan se olika bilder här. Ja, det är någon slags spy kanske. Jag vet inte hur man gör, men okej, nu öppnar vi. Bye bye Minion. Du var mig 4. Och det är godis. Enda som är färdig är bara rosa och grön. Jag tror allt det här gult ska föreställa banana. Först smakar godis, sen kör vi det roliga. Det är jättegott. Tio av fem. Den här var bättre. Jag känner öga. Jag tror man gör sådär för jag känner igen lite grann. Wow! Wow! Nu gör vi igen. Okej, nu kör vi sista gången. Hej! Run. Tack. Okej.
Ja. Vänta, vi testar här nere på... Här. Oj. Just nu, den typ åker som en däck. Det är därför det... Okej, mina kompisar, om ni gillar den här videon, tryck på tummen upp, prenumerera, kommentera. Hur tyckte ni den här godisvideon? Och hejdå! Excuse me, fart in the elevator. Yes, I do. Ah, we're gonna go fart in the crash elevator.